God morgon från Paretodesken onsdagen den 24 februari. Det var röda börser igår som vi ska återkomma till och sen ska vi prata om Newsell där vi höjer rekommendationen. Men som sagt, röda börser igår och det var även rött på Wall Street inledningsvis. Men mot slutet av handelsdagen vände börserna upp och de tre ledande indexarna stängde till slut kring nollan. Det är fortfarande långräntan som spökar och sätter skräck i marknaden. Men igår så gick Fed-chefen Powell ut igår och berättade att de kommer behålla sin nuvarande ränteintervall och stödköpsnivå tills dess att sysselsättnings- och inflationsmålen uppnås. Och det fick börserna att bli lite lugnare i alla fall. Här i Sverige så taktar vi på som vanligt. Vi har ju sett en del nedgångar här också under veckan, men som Longview Economics sa i måndag så kan det här ju öppna upp för en del köptillfällen. Idag får vi en del rapporter, bland annat från Catena Media och från 24/7 Office. Och på Pareto så har vi pratat Newsell där vi höjer rekommendationen från tidigare behåll till köp. Och vi har också pratat Stendörren där vi upprepar köp, höjer riktkursen något och sen så har vi pratat industrisektorn efter första rapportperioden, eller sista blir det ju för förra året. Där ser vi en total uppsida på ungefär 15-18%, men det ska vi prata mer om i slutet av veckan. För idag fokuserar vi på Newsell, ett cleantechbolag som har en lösning för 100% återvinningsbar textil och noterades i höstas, steg sedan 300% och vi initierade analysteckningen med en behållrekommendation. Men idag höjer vi rekommendationen till köp. Johan Spets, varför? Ja, den primära anledningen är ju att aktien har kommit ner från toppen kring 300 kronor i början av 2021 till runt 220 kronor. Nu då. Och bolaget kom med Q4-rapport igår som inte innehöll några större nyheter tycker vi, och vi gör endast marginella estimatförändringar efter den då, så att leder till mindre justering av vårt target till 315 från tidigare 320, men givet vad aktien har gjort så har vi ju nu cirka 50% uppsida till den här riktkursen då. Vi har ju även tidigare refererat till ett fair value range och 200-400 kronor baserat på ett antal olika värderingsmodeller, och där är vi ju nu nere i lägre änden av det intervallet också då. Så vi tycker det är betydligt intressantare risk reward nu då jämfört med i början av året. Och ser vi till investeringscaset generellt så tycker vi ju fortsatt att det är väldigt attraktivt. Vi tycker det kan sammanfattas i egentligen två bristsituationer som vi upplever det. Dels för branschen och framförallt modeindustrin då, att det finns en brist på den här typen av 100% cirkulära material. Och vi ser ju även efter att ha diskuterat med många olika internationella och skandinaviska investerare att det finns även en brist på den här typen av 100% cirkulära noterade bolag att investera i också. Så två väldigt intressanta bristsituationer helt enkelt, som vi tycker gynnar det här bolaget i väldigt stor utsträckning då. Och bolaget är fortfarande i uppstartsfaserna. Det ska installeras maskiner, det ska komma igång med storskalig produktion. Är vi fortfarande i startgroparna eller kommunicerar de något nytt här i rapporten? Nej, egentligen inga nyheter, så det ska man ju absolut ta med sig att 2021 är ju ett år som kommer präglas av deras etablering vid Ortviken då i Sundsvall när man flyttar in hos SCA och bygger sin första storskaliga produktionsanläggning då. Så det kommer ju vara fokus operationellt för 2021. Sen tror vi ju även på att det kan vara ett positivt nyhetsflöde kopplat till nya partnerskap. Man har ju H&M och Levi's idag som de största partnerna i vad gäller bolag som faktiskt säljer hela vägen till slutkonsument. Och sen har man ju även partners som de man säljer sitt material direkt till. Där handlar det om fiberproducenter och även vad gäller råmaterial tillförsel till Newsell som är också viktiga partners. Så att vi tror att även om operationellt så kommer fokus ligga på att bygga nya anläggningar vid Ortviken, så kan man nog vänta sig positivt nyhetsflöde vad gäller nya partnerskap under 2021 här.
Och då blir det spännande att se vilken prisnivå ni hamnar på, eller hur? Exakt så. Så att, de har ju kontrakterat 2/3 av kapaciteten vid den här nya anläggningen redan nu med en kinesisk fiberproducent. Och där har man ju fått ett pris då på $1,200 per ton för cirkulose, som det cirkulära material heter då. Men skulle det vara så att man kontrakterar ytterligare kapacitet till en högre prispunkt, så får det snabbt ganska stor betydelse för bolagsvärdet. Så att det som är intressant här rent finansiellt för Renewcells del är ju framförallt då spreaden mellan cirkulose-priset och det man betalar för att få de utkänta kläderna till anläggningen då, som man använder som råmaterial. Så den spreaden har ju stor betydelse för värdet på bolaget. Så att det är ju någonting som vi talar om som en ytterligare uppsida gentemot vår nya riktkurs på 315 kronor. Så är ju just det att man kan eventuellt öka på den marginalen man får där, helt enkelt mellan cirkulose-priset och råmaterialpriset. Och då kan det ganska snabbt driva på värdet ytterligare. Ja, det blir ett spännande bolag att följa. Tack så mycket, Johan. Ja, tack. Idag har det kommit ut ett nytt podcastavsnitt från Pareto Podcast. Denna gången pratar jag med Elena Löfven, och hon är förvaltare på Swedbank Robur's Rysslandsfond och Östeuropafond. Och hon är född och uppvuxen i Moskva men flyttade sedan till Sverige och har en lång bakgrund från den ryska aktiemarknaden, som hon har varit både mäklare, oljeanalytiker och nu då förvaltare. Så det är ett intressant samtal. Så är ni intresserade av den ryska marknaden, tycker att ni ska lyssna in på det. Sök på Pareto Podcast och ha en fin onsdag.